Doktor Mikaels present till Elisabeth Betan Andreasen, så mysigt. Elisabeth Betan Andreasen brukar umgås med Lotta Engberg och doktor Mikael Sandström på fritiden. Nu berättar hon om presenten hon fått från den populära soldoktorn. Det är lite drygt 2 år sedan som Lotta Engberg, 59, och doktor Mikael Sandström, 64, flyttade in i sin gemensamma villa i Mölnlycke, strax utanför Göteborg. Lotta och Mikael har snart varit ett par i 3 år och under den här tiden har det minst sagt hänt en hel del. Förutom att de blivit sambos så har de även varit en hel del på resande fot. Paret har bland annat varit i Spanien, Grekland, Maldiverna och nu senast korsade de Atlanten för några dygn i Miami. Det var 32 grader igår på golfbanan. Jag var utbytesstudent här i USA för 48 år sedan och har sedan dess haft god kontakt med min värdfamilj. Så vi har kul, skrev doktor Mikael till Hänt från resan. Lottas turné med Betan, Kiki Danielsson saknas. När paret inte reser och upptäcker världen så ligger de inte på lappsidan. Mikael kör Nyhetsmorgon varje tisdag och Lotta kör ju Bingo Lotto. Snart drar även Lottas allsångsprogram Lotta på Liseberg igång och paret kände därför att Miami i maj blev en perfekt uppladdning inför en hektisk sommar. Även hösten ser ut att bli fullspäckad för Lotta Engberg. Då väntar nämligen en turné ihop med Elisabeth Betan Andreasen, 65, där de kommer uppträda både i Sverige och Norge i jubileumskonserter. I en ny intervju med Expressen Nöje fredag berättar Betan och Lotta om turnén men också att de är mycket goda vänner även på den privata fronten. Ända sedan genombrottet med gruppen Kiki, Betan och Lotta har de funnits för varandra när det varit dumt. Doktor Mikaels present till Betan, nu avslöjar hon. Vännerna umgås flitigt än idag och Betan berättar i intervjun att hon brukar tillbringa mycket tid hemma hos Lotta och Mikael i villan. Det är så mysigt. Vi sjunger stämsång och alla möjliga låtar vid Lottas flygel, säger Betan och berättar att doktor Mikael också gärna stämmer in i sång. Jajamän. Han är en ivrig lyssnare och ivrig körsångare som tycker det är kul att sjunga. Faktum är att Mikael och Betan verkar komma väldigt bra överens, så pass bra att Betan har fått en present av honom. Jag har en egen morgonrodd där. Det är så mysigt. Vi badar bastu, tittar på film och lagar god mat, säger hon till tidningen.